Hej hej och hjärtligt välkomna till en sprillans ny Counter-Strike Global Offensive video här på Rickeboy. Trevlig och alldeles angenäm fredag på er kära tittare och bästaste vänner. Som sagt, lite Counter-Strike alltså på agendan idag. Och vi hoppas att det ska gå bra i dagens omgång. Mr. President fick mig där, det var inte så bra. Vi har 0 poäng än så länge. Och inte rätt vapen heller. Ifall vi får vara kritiska här. Vi ska hoppas att vår otur vänder så att vi får tur. Den där är lite bättre men inte den vi vill ha trots det. Den här var inte heller så jättebra. Det är Negev som jag vill ha. Nu fick jag en annan. Den där är... Den där får duga. Här är det någon som har AF2. Då kan vi knivhugga dem och få poäng. Aj. Jag hoppas att ni hör mig, kära tittare. Jag tyckte att volymen på spelet var ganska svag. Eller volymen på spelet var ganska hög, men volymen på mig var ganska svag tidigare när jag gjorde en testinspelning. Jag vet inte varför, för jag har inte ändrat någon volym överhuvudtaget. Så den borde vara som den ska. Jag hoppas att ni hör mig. Ja, precis som vanligt så hade jag tänkt att vi skulle ta och köra två stycken rundor av... av deathmatch alltså, som vi kör idag. Precis som vanligt alltså, och sedan efter det så ska vi ta och avsluta. För att då har vi fått vår beskärda del av Counter-Strike för idag. Så då passar det bra att avsluta. Oj, där var det någon som föll ner. Hopp. Hej. Vad är det här? Jag bytte vapen för övrigt. Jag tänkte jag skulle se om det här är någonting bättre. Här var någon AF2 igen. Jag tror att det är samma spelare igen. Jag tror att den här banan hette Ancient eller något liknande. Ancient. Något liknande tror jag bestämt att den här banan hette. För övrigt. Haha, där fick jag dig. Det här vapnet var ganska bra så jag tror att jag behåller det. Nej, nu fick jag min Negev. Hurra. Den kan jag i alla fall bemästra. Något sån här. Det är en av mina absoluta favoriter. Man går väldigt långsamt med en Negev, men jag tänker nog ändå behålla den. Nej! Där var det någon som hann döda mig. Och nu hade jag på så jag bytte vapen. Nej, så synd. Då bytte jag bort min Negev. Jag trodde att jag hade stängt av det igen, men uppenbarligen inte. Nåja, då får vi gilla läget. För övrigt, det här är alltså deathmatch och det är också alla mot alla. Så att ni vet, kära tittare. Att det är därför som jag kan gå och döda vem som helst. Och ändå få poäng. Där fick jag knivhugga två personer på raken. Det är nice. Då fick jag 40 poäng. Väldigt lätt. Där får vi en hälsospruta också. Så där ja. Nice. Haha. Snyggt där. Nu tror jag bestämt att jag har knivhuggit 3 stycken den här rundan. 3 av 4 som jag har dödat så har jag knivhuggit. Där var det någon som dödade mig också.
Men jag är ändå ganska högt på topplistan om jag får säga det själv. Jag är väldigt nöjd. Nej! Där var det någon som fick mig. K-Wood. Nej, K-Wood stod det. Hette personen som fick mig. Nu fick vi ett sånt där vapen som vi inte... Som jag inte förstår mig på riktigt. Det var inte bra. Mr. President var det där också. Nu ska vi se. Nej! Vi behåller det här, tror jag. Nej! Personen lyckades döda mig. Det var inte så bra. Haha, två stycken på rad. Tre stycken. Nice. 36 poäng, så där bara. Det var bra. Nu är jag på plats nummer 7. Nej! Bra där. Av min motståndare. Jag och personen ovanför mig har samma poängantal. Det var störande. Störande men lite lustigt ändå. Nicola var det som fick mig där. Bra där, Nicola. Bra kämpat. Nej! Nu vill jag gå hitåt. Hitåt. Coca-Cola. Det är Nicola och Coca-Cola som finns med i det här gamet. Det var lite roligt. De namnen påminner om varandra. Därför tyckte jag kanske att det var väldigt roligt. Aj! Nu har vi turen vänt, kära tittare. Turen har vänt. Det är motståndarna som lyckas leda mig nu istället. Min tur har övergett mig. Haha, där fick jag en. Mr. President. Var det inte de som hade en stor sommarrock och tärnvisen? Jag minns inte vad den hette, men jag tror bestämt att det fanns en grupp. Mr. President. Om jag inte minns helt fel så tror jag bestämt att det var så. Haha, bra där. Nu vill jag gå hitåt. Hitåt, alle man. En halv minut kvar när det här gamet är slut. Men som sagt, vi ska ta och köra en runda till också innan vi tar och avslutar för idag. Nicola var det som gjorde det här. Bra där, Nicola. Där fick jag Nicola, faktiskt. Haha. GG. Vi hamnade inte på första plats i alla fall. Inte på en topp 3 överhuvudtaget, men ändå ganska bra. Jag är nöjd att vi överhuvudtaget kom upp på topplistan faktiskt. Det är sällan jag gör det. Nu röstade jag på den där banan Breach, så ska vi se ifall, för det är en ny bekantskap för mig, det är en bana som jag faktiskt inte har kört tidigare. Vi ska se ifall det blir den, eller ifall det blir någon annan. Det blev den, hurra!
ska bli kul att se vad det är för typ av bana, för att den har jag faktiskt aldrig kört tidigare. Kom igen, ladda snabbare. Nå, nu kanske. Nu kom texten fram i alla fall. På vad banan heter och liknande. Så nu borde väl resten också komma fram. Något sånär snabbt. Nu så. Haha. Nice. Okej, så den här banan ser ut så här. Nice, nice. Det här var relativt bra, så det här behåller jag. MP7 heter det här tydligen. Det är nice. Kom igen. Haha, där fick jag dig. Lekrock. Eller vad personen hette. Tangent står det där också. Oj, där var det någon som gjorde en tre med buller och bång. Lät det som. Nej. B-O-D-G-H-H-H-H-H var det som fick mig där. Bra där. Jag lyckades få personen. Sky var det som personen hette. Jag lyckades få henne. Det är jag nöjd. Nej! Coca-Cola var det som fick mig. Bra där, Coca-Cola. Sky hämnades på mig. Bra där, Sky. Då jag lyckades döda Sky tidigare så dödade Sky... Nej, dit kunde man inte komma. Då dödade Sky mig nu istället. Bra där, Sky. Aha. Nicole kunde inte komma heller. Därför kunde jag utan problem knivhugga Nicole. Aj. Man skjuter på mig. Det tycker vi inte om. Det är inte alls roligt. Det kan man gärna undvika. Aha. 2 kills. 132 poäng. Det är jag nöjd med. Men förstås så kan jag nog gärna ta fler poäng. Men det är bra hittills i alla fall. Oj. Outscope 31 var det där. Ajajaj. Här är någon AFK, antar jag. Eftersom personen står så där stilla. Nej, där var det jag som fick mig. Nu är jag på femte plats. Det är bra. Det tror jag. Det torde vara min bästa placering idag. Men jag skulle hoppas att jag skulle kunna avancera. Men vi får se hur det blir med den saken. Hopp. Nähä. Suck, där kunde vi inte komma upp.
jag skjuter som en kratta. Som ni ser, kära tittare. Det går lite si som så. Lite si så där. Jag skjuter mycket, det gör jag. Men frågan är om jag träffar det jag ska skjuta. Nej, oftast inte. Men jag skjuter ändå. Jag skjuter det bra så hoppas att jag ska träffa. Aj, aj. Nice shot. Jag önskar att jag skulle kunna säga tack, men jag vet inte om jag har skjutit något skott idag som jag på riktigt är stolt över. Här är någon AR på igen. Sådär ja. Där kom Nicola igen. Nej! Sky stod där. Och var inte bara där. Jag trodde att Nicola var AF. Nej, förlåt. Att Sky var AFK. Men det var uppenbarligen inte Sky. Sky lyckades bara lura mig. Sky stod uppenbarligen och siktade bara. Och jag trodde att den var AFK. Nu har jag tappat min femte plats. För att det är så många andra som är väldigt, väldigt bra här. Men jag kämpar på. Det är fortfarande ungefär 3,5 minut kvar. Innan den här rundan är till ända. Så mycket kan fortfarande hända. Oj, det där rimmade. 3,5 minut innan rundan är till ända. Mycket kan fortfarande hända. Dagens poesi. Nej! Jag inser nu att jag säger nej hela tiden någon skjuter på mig. Jag vet inte varför. Personen fick mig. Jag borde kanske sluta säga nej hela tiden för att det hjälper mig inte riktigt. Ha! Där var det en person som jag inte hann döda. Men jag fick ändå 3 kills på raken där. Aj, aj. Nicola och Lekro. Nu ska jag ta ett ögonblick och ladda om. Huka jag nu i stopporna för han laddar om. Aj, aj. En sjätte plats har jag för tillfället. Nu har jag en delad femte. Nu har jag en sjätte plats. Haha. Där fick jag. Men nu har personen också. Så nu ligger jag fortfarande. Sexa. Det är en ständig kamp om jag ska få en femte plats eller en sjätte plats. Men oberoende av vad jag får så är jag väldigt nöjd. Så länge jag faktiskt är med på topplistan. Sky var det som hade mig i skottgluggen där. Det är mindre än 1 minut kvar av det här gamet nu, kära tittare. Men det är fortfarande mycket som kan hända. Men jag kan nog inte komma upp till den första plats. Den saken är klar. Men så höga förväntningar borde jag inte ha mig själv heller. För att så bra är jag verkligen inte. Och det vet jag också. Men jag tycker ändå att det är roligt att kämpa på.
var det någon som gick och gömde sig. Nej! Bara 20 sekunder kvar. Jag lyckades få en kill till. Nu får jag nog ingen mer. Nej, tyvärr inte. Men ändå en ganska bra placering om jag får säga det själv. Även fast det inte blev en topp 3 placering så är jag ändå väldigt, väldigt nöjd att jag hamnade på topplistan. Relativt högt ändå om jag får säga det själv, kärtiktare. Så det är jag väldigt nöjd med. 2 stycken bra matcher idag i Counter-Strike alltså. Här på Brickeboy. Men nu har vi kört färdigt med Counter-Strike för idag så nu ska jag ta mig tillbaka till lobbyn. Tjock. Sådär ja. Och så är det dags att ta och avsluta den här videon för idag. Som sagt, nu har vi alltså kört 2 stycken rundor av Deathmatch, alla mot alla. Precis som vanligt här på Rickeboy. Och ifall ni vill se mera utav Counter-Strike på Rickeboy så får ni väldigt, väldigt gärna skriva det i kommentarerna. Så kan ni garanterat spela in mera Counter-Strike i framtiden. Jag tycker att Counter-Strike är väldigt roligt att köra. Men som ni ser så är jag fortfarande inte så bra på att skjuta. Och det här med taktik är inte heller riktigt min grej. Men jag hoppas kunna lära mig det ifall jag spelar mera Counter-Strike kanske. Så att som sagt, ifall ni vill se mera av Counter-Strike så kan jag garanterat tänka mig att spela in mera av Counter-Strike också i framtiden på Rickeboy. Men med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera så ser jag nu i mitt schema, kära tittare, att jag kommer att vara tillbaka på YouTube nu igen på tisdag. Jag ska alltså först nu ta en liten helg, men sedan så är jag tillbaka på YouTube alltså på tisdag. Och då så är det faktiskt den 20 december 2022. Och på tisdag står det nu i mitt schema, kära tittare, att vi ska ta och hoppa in i Minecraft-sfär för att det är nu dags för mig att få sällskap av Peaceful Simon. För att det är dags för det 23 avsnittet av vår Minecraft Let's Play, alltså nu på tisdag. Så nästa vecka kommer det alltså att bli en Minecraft Let's Play-vecka här på Rickeboy. Och på tisdag så är det dags för våra villagers att eventuellt ta och flytta in i vår villager-farm som vi började bygga på i november. Vi ska alltså ta och fortsätta med vår villager-farm och förhoppningsvis också få den klar, alltså nu på tisdag den 20 december. Videon kommer upp precis som vanligt klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha en riktigt, riktigt skön, avkopplande och trevlig helg. Och också en bra början på nästa vecka tills vi träffas igen, alltså på tisdag den 20 december 2022. Klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag. Ha det så bra. Genixen. Och hejdå!